Har du någon gång någonsin känt dig utanför? Utstött och bortglömd av samhället? Då har nog inte du träffat Magnus. Magnus! Vilken grej! Vad tror du om den här? Ja, du sa att det var kul att ha mig här. Så ja. Sa du det? Ja du Magnus. Magnus. Vad? Hej, jag heter Magnus. En kortfilm ifrån Västernorrland. Kommer på DVD i höst. Det ska vara så. Det är en behaglig volym.